Okej, okay. Centralafrika mot Nordafrika anar ingenting. Anfall! Fan! Oj, hur såg det ut här? Vad gör du? Nej, men jag har råkat hosta. Jag hade väl Nya Guinea, va? Jag kommer inte ihåg. Sen hade jag en sån också. Har en kanon? Ja. Min kaffe. Mm. Tack. Du bryter mot reglerna hela tiden. Det här är så inte reglerna. Jo. Men ska vi kolla reglerna? Jag har slängt reglerna. Varför då? Därför jag kan redan reglerna. Jag behöver ingen sån regelbok. Man får göra så här. Vi har alltid gjort så i min familj. Tolv. Nej! Men jag minns inte hur det stod. Kanske ska... Kan jag säga att det blir oavgjort? Men ja. Vi säger att det blir oavgjort. Det kan få vara bra nu. Spelar vi något annat? Slog, klog, klog. Det är ingen, nej, det är inget ord. Joho! Ha! Klog. A shoe made of wood with a leather top. Engelska. Kan du lägga engelska? Joho! Nej. Joho! Nej, vi kör ju på svenska. Då är det extra poäng. Ska du inte lägga tillbaka? Men jag gör inte det! Jag ska ta tre nya... Så. Ska du med en kaffe? Nej. Nej, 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 nej. Varför då? Nej! Vad är det här? Oj. Men det är inte ens ett å, det är ett a som du har ritat nej. På. Nej, det är ett å. Okej, okay, men det här har jag aldrig kört. Vad... Du har aldrig spelat Monopol. Du är dum i huvudet. 2, 3, 4, 5, 6. Jag får inte bara de här jävla korten hela tiden. Privatläkare Arvode, du är privatläkare. Du får kronor 1000. Ja, vad kul. Av dig. Falla vägen. Den vill jag ha. Den har jag. Gå, får 4000. Ja, vad fan gör du? Tre gånger har jag gått förbi utan att ta. Så då blir det 4, 8, 12 000. Den här gången, för jag har inte orkat ta innan. Okay. Och den kan jag. Vänta. Jag måste gå på toa. Och så svarar jag sen. Rorschach. Mm. Svaret är Småland. Småland. Jag sa det typ samtidigt som du. Så lätt. Om du inte kan den här så är du dum i huvudet. Vem gjorde andens svenska röst i Aladdin? Men det är fel kort. Det kortet ska vara. Det där har vi haft. Aha. I vilket band Nirvana. Kurt Cobain?